Hej och välkomna till Böcker och Bärs. Idag så ska vi snacka om de böckerna som liksom folk hatar mest, som finns i min TBR-hylla. Så jag har gått igenom alla mina olästa böcker och kollat medelbetyg på Goodreads. Och här kommer då bottenskrapet på den listan. Men innan jag går in på dessa fem kanske då svindåliga böcker, så ska jag testa veckans öl, som ändå också faktiskt platsar lite på det här temat. För det är en så hatad öl det här, va, men som jag ändå är väldigt peppad på att dricka. Och det är en öl som heter Lucy och är ett samarbetsöl mellan OO Brewing och Omnipollo. Det här är en Helles lager, det vill säga liksom en ljus lager i liksom tysk stil. Det är en sån här halvstor burk, 440 ml, kostar ju 35 spänn, vilket ju är en hel del för en lager, och ligger på 5%. Vi öppnar och ser om den är så dålig som folk säger. Alltså fin, klar öl. Alltså väldigt så mycket små bubblor. Ja, men lite så guldfärg. Och det här skummet försvann ju otroligt snabbt alltså. Vi ser vad den doftar. Ja, alltså det luktar ju som en industrilager. Det är liksom någon slags metallisk doft. Det är otroligt maltigt, det är brödigt. Det luktar ganska friskt och lätt. Men det finns den där metalliska tonen då som jag nämnde. Som jag tycker finns i riktigt dålig lager. Ja, vi får se om den metallen fortsätter även i smaken. Nej, men alltså jag tycker att det här är som att dricka Red Stripe, typ. Och vad kostar en Red Stripe? 15 spänn, kanske? Att betala nästan dubbelt så mycket för det här känns ju helt meningslöst. Det är inte mycket roligare än average skitlager, faktiskt. Alltså den är ju inte odrickbar, men med tanke på priset så förväntar man sig ändå en slags, ja men en riktigt bra nivå på ölen. Det känns ganska avslagen tycker jag, de här små bubblorna som lät jättemycket när jag hällde upp den. Liksom, känns inte alls. Det finns en jättekort smak. Det finns ingen mer smak än den här lilla metalliska smaken. Lite maltighet. Och det finns ju någon slags brödighet. Men det är så, alltså det är så lite smak. Så det är ju liksom, det känns utspätt. Det känns som vatten med ölsmak. Och det låter ju som att det kommer få sämsta betyg. Men så är det inte. Det är som att dricka en okej industrilager. Alltså Red Stripe brukar jag dricka när jag liksom vill spara pengar. Då är man ju beredd på att det ska vara så där. Och det är ju det här. Det är ju en svag 2 av 5. Då ska vi se. Nu är det då dags att snacka om de fem böckerna som finns i min olästa bokhylla som folk gillar minst. Och jag kommer då att avsluta med den som folk liksom hatar mest. Vi börjar helt enkelt med den femte mest hatade boken. Och just den här boken är jag väldigt förvånad att den hamnar på den här listan. Och det är Linjen av Elise Karlsson. Som jag är otroligt peppad på. Den har ju visserligen bara strax över 200 ratings på Goodreads. Men ändå. Alltså, jag har bara hört bra saker om den här. Den har då ett medelbetyg av 3,17, vilket väl är okej. Men det betyder nog ändå att det är ganska många ettor och tvåor. Den här handlar väl, om jag har förstått det rätt, liksom om samhället, om Sverige, om arbetslinjen, om att vara en arbetslös person i det här landet. Det låter ju torrt och ganska tråkigt, men jag tror att det kan vara brännande och intressant. Det är liksom min förhoppning. Så trots att den här liksom hamnar på den här listan så är jag ju fortfarande peppad. Det gäller nog faktiskt alla de här böckerna. Det är ingen som jag liksom kommer skicka iväg på grund av detta. Utan det finns ändå något sug i så här.
Ja, men jag kommer nog ändå att tycka om dem. Jag tror att jag kommer ge den här en 4. Nästa bok är jag inte alls förvånad över att den hamnar på den här listan. Den har 3,15 i betyg och det är Rum av Alex Schulman och Sigge Eklund. De här böckerna Tid och Rum har ju blivit bespottade, om man säger. Jag tyckte att Tid var okej. Jag har då inte läst den här än, men köpte den på bokmässan för ett par år sedan när de nu släppte den. Och alltså invändningen mot den här är väl att det säger ingenting. Att det bara är sådär navelskådande berättelser om sig själva som inte på något sätt. Ja, men att det inte är tillräckligt intressant helt enkelt. Som ni kanske vet så försöker jag läsa alla böcker som Alex Schulman skriver för att jag tycker väldigt mycket om de grejerna som han gör själv. Så att jag får väl ta mig an den här ändå. Den står ändå i min läsa snart hylla. Så att inom några månader så har vi nog läst den här, tror jag. Ja, nu närmar vi oss botten. Här kommer ännu en bok som jag trodde var tokhyllad men som då visar sig vara kanske då en total vattendelare. Just nu är jag här av Isabelle Ståhl. Och det här ska väl vara en relationsroman om folk i 20-30-årsåldern som lever i Sverige. Jag tänker att det är lite relationsversionen av linjen på något sätt. Men lite mer mysigt men ändå mysigt med en klump i magen, typ. Alltså fortfarande superpepp på läsaren. Den här har ju ganska många ratat ändå, typ 700 pers. Så det får man väl ändå säga att det är accurate att den har 3,11 då i medelbetyg. Ja, vi får se. Den kanske är en total besvikelse, men ni kommer att få veta i sinom tid. Dags att se om den här ölen fortfarande är en total besvikelse. Alltså, den är lite mer brödig nu, vilket ju är ganska gott, det är ju inte fantastiskt, men det blir lite bättre. Men det som händer är att när smaken blir lite starkare, nu är också kolsyran alltså nere i totalbotten. Den känns så inte alls så fräsch som jag tycker att lager och speciellt en sån här ljus tysk lager ska vara. Nej, verkligen fortfarande 2 av 5. Sen en bok som är lite så här guilty pleasure-bok som jag vet förmodligen är totalt jättedålig. Men den kommer vara lite småputtrigt kul att läsa och kommer ta cirka 30 minuter att läsa klart. Så jag kommer fortfarande att läsa den någon gång. Och det är 99 filmer du slipper se av Henrik Lange. Det här är ju så här, ett uppslag i en film med så här olika serierutor. Så den här kom väl för jättemånga år sedan och är väl kanske, humorn kanske är superdaterad. Det kanske är som de här David Batra-böckerna som jag läste förra året. Att det är lite dammigt. Men då kan man glädja sig med att det går pissesnabbt att läsa dem. Den här har ett genomsnittsbetyg på 3 ändå, vilket förvånar mig att den är ändå så pass uppskattad. Kommer förmodligen vara en 2 för mig. Men jag vill ändå läsa den av någon outgrundlig anledning. Sen kommer vi till en bok som ju faktiskt precis har kommit ut. Så den har ju bara 22 ratings än så länge på Goodreads. Men de 22 har inte gillat den, kan man säga. Ett medelbetyg av 2,91 och det är Floden av Marcus Lutterman. Alltså jag tycker att det här omslaget är så sjukt snyggt. Jag tycker att plotten låter väldigt, väldigt spännande. Det handlar om 4 personer som då färdas på en flod och de känner inte varandra och det är massa hemligheter och sen så nystas det här upp. Jag tycker att det är en kul setting i en bok. Har hört folk att de tycker att den är sådär. Men att den skulle vara längst ner på listan över alla mina nästan 100 olästa böcker. Det förvånar mig. Så att det är lite som att jag kommer ju läsa den inom ett par månader kanske. Och jag är lite sugen på att överbevisa hatmobben om den här boken. Men vi får väl se hur det blir.
Så det var alltså de fem böckerna som har lägst medelbetyg på Goodreads som finns i min TBR-hylla. Har ni läst någon av de här böckerna så är jag ju svinnyfiken på om ni håller med Goodreads eller inte. Skriv gärna liksom vilket betyg som ni gav boken i så fall. Överlag kan man väl säga när jag har kollat då på alla mina 100 böcker att den sämsta har 2,91, det vill säga typ 3 då. Är väl ändå okej. Det betyder att jag inte har någon som är riktigt jävla bottennapp. Men å andra sidan så känns det som att det alltid finns några som älskar och några som hatar. Så att det blir lätt en gegga i mitten. Så det kanske ändå står för någonting. Att det är de här fem böckerna. Jag får kanske göra någon slags uppföljning och se om jag höll med Goodreads eller inte. Eller så gör jag det liksom kontinuerligt i mina wrap-ups. Nåväl. Nu får vi se om det också blir ett riktigt pissebetyg till veckans öl. Nu tycker jag lite så här apelsinskal kom fram. Vilket väl är okej, okay, I guess. Men det är... Det här är en dyr lager som smakar som en dålig lager, som en ful öl. Lägg inte dina pengar på detta. Både OO Brewing och Omnipollo gör betydligt mer intressanta och välsmakande öl än så här. Det blir ju en supersvag tvåa till Lucy av OO Brewing och Omnipollo. Det var allt för veckans klipp. Tack så svinmycket för att du har tittat. Nästa vecka så ska jag recensera januari månads lästa böcker. Så prenumerera jättegärna på kanalen så missar du inte det. Ha en fin vecka så hörs vi. Skål!